Hold on, mate. Oh. Vänta, du hörs jättedåligt. Ja, mycket bättre. Startar du ett spel, eller? Jag hör dig. Nu är du med där. Då ska vi se. Det måste ju finnas samarbete. Klantlag, vad är det? Välj, jag tror att lämna bara till klantlag. Jag vet vad det är. Nej. Det är klanlag. Jaha. Nej, men nej, det vill jag inte. Okej. För man kan köpa till grejer verkligen som med de här pengarna. Jag gissar att det är sånt. Ja. Så kan det vara. Kan vi bara köra Jag är med. Vad vill vi ha nu då? Ja, men välj en bana, inte att man inte en massa sån här att man bara ska försvara sig. Okej, det här är spännande. Ja. Ja, jag behövde trycka redo. Jag hade gjort det på den förra, men när du ändrar inställningarna så måste man tydligen göra det igen. Det är ett väldigt bra spel. Vad ska vi göra här då? شیما باید این کارا رو بکنه ما کارشناس فنی هستیم خیلی از ماها تو کووید کشته شده اونا بیشتر کشته داد انقدر قر نزن کمک کن اینو بلند کن لعنتی Let's move. Grim, you've got overlook on Carnival property. Roger that. The smugglers have turned the city into an armed compound, and the intel you need is somewhere inside. Get down that mountain and find it. Du får komma ner till mig, för du måste lyfta upp mig här. Eller tvärtom. Waiting on you. All right, let's move. Yeah.
Looks like we're out of path. Then we make one. You're rated on free climb, right? Of course, indoors. Climbing wall's a little different. Yeah, I got this. Sam, bridge. You've got movement on the hillside below you. Roger that. Going silent. Ska vi ta varsin? Skjut dem i huvudet. Skjut i huvudet. Ja, säg till när du är redo då. Ja, vänta, nu går de ju. Den ena går. Du! Kan du det? Vänta. Ja, men jag kommer inte förbi dig. Jag kan, om jag ska bort den andra. Jo, vänta, kanske om jag... Vänta. Nu. Oj. Okej, okay, ett, två, tre. He's down. Jag tror inte de kommer hitta honom här i och för sig, men... Oj. Var nära att någon såg mig här. Jag vet inte vilken knapp du har eftersom du kör tangentbord. Ja, det är två. Jaha, det är två där. Ska vi ta dem? Jag tar den närmast mig då. Ett. Ett, två, tre. Här. Det gick ju sådär. Fan! Jo, men det är... Vad fan? Det här var det sämsta! Det här var det sämsta jag varit med om! Nej, men det kunde du ju inte eftersom... när, så fort de märker att vi är där, då attackerar ju alla. Det kan ju bara gå bättre liksom. Sam, break. You've got movement on the hillside below you. Roger that. Going silent. Okej.
Ja, men skämtar du? Sköter på dem. Jo. Nej, tack för lov. Nej, nu kommer de ju hit ju. Okej. Det här är... Men alltså sköt du ända där uppifrån på dem? Nej, jag sköt inte, jag råkade skjuta luften bara. Men det var på något, du vet, sån här slappa. Om man dubbelrör, då är det ju som ett kommando. Det var ju inte min mening. Kör du med en mousepad? Ja. Okej. लगाकर हमला कर सकते थे इन दिनों की तरह नहीं पुराने दिनों में जब किसी को मारते थे ट्रिगर दबाते हुए उसे देख सकते थे इस बकवास स्मार्ट बम की तरह नहीं आजकल तो उनके पास रोबोट और कंप्यूटर है ओके था देव हम सब सो में रिगन होते कोई मौका ही नहीं मिलता हां मुझे वो पुराने दिन याद आते हैं मुझे भी यार सही कह रहे हो लेकिन लगता नहीं कि jag tar han med turban då. Närmast mig. Alltså du får ju ta den som är närmast dig. Ja, okej, ta han då. Han kommer mot dig nu. Ja. Men vill du inte ha ditt vapen med ljuddämpare liksom? Jag sköt den. Ja, de verkar veta att vi... Ja, det var jag som sköt i onödan. Det var dumt. Var är han någonstans? Okej. Okay. Åh, men han står ju... Det är bara att putta honom nerför här ju. Okej. Okay.
Ja, känns som att vi måste öva lite på det. Vadå dubbel B? Rappellera. Ja, ja, så. Rappelleras. Alltså du ska ju fira dig ner med... Ready when you are. Ja, men jag kan inte det. Dubbel B, jag ska trycka på det. Nej, om du tittar på den så står det ju vad du ska trycka på. Jag kan ta den här då. Nu. Ja. Det är sniper längre fram. Frågan är vilken väg man ska ta nu då. Ska jag ta snipen? Ja, nu vet ju alla att det är här. Nej. Så lite någon det är någon här uppe någonstans. Sa du hund? Skulle vi, ja, vi skulle göra så här också. First charge is set. Good. Now plant the other one. Second truck is rigged to blow. Vart ska vi nu då? Confirmed. Nice work, Briggs. Charges are in place, Grim. Copy. Moving off the bridge.
Var det allt? Ja, här ska vi. Come on, let's do this. Let's keep going. Seems like kind of a half-assed place to be moving something big. Local laws in the smuggler's pocket. There's no one else out here. It's perfect. Sam's right. It's a great base of operations. All right. You convinced me. So what's our plan of attack? The smugglers have gotten used to being top dog around here, so the security has gotten lax. Attack from an unexpected angle, infiltrate the compound, and get the intel we need. It's that simple. Because they're expecting Yahoo's to pick up trucks. We'll be going over the top instead. Nej. Jag har inte hittat någon vapengrej. Jag laddade om. Oj, vad hände där? Jag har ju inga pistoler, så att du vet. Har du inte? Vad har du då? Här, vapen. Så. Du, vänta, jag har en, vad är det där? Jag har en bedövningspistol också. Gud, den måste jag prova någon gång. Zipline's cleanest way in. Grim, you got a line on that intel yet? Pulling likely locations out of the SMI now. Hold position until I confirm. Just don't take too long. Grim? I've tagged three buildings. One of them will have the intel we need. Copy. We'll split up. Anytime you're ready. Teamwork. I love it. Sir. Jaha, okej, okay, du är nere och jag är uppe. Vänta. Okej. Okay. Jag kanske kan ta den ena härifrån. Eller? Ser att det är en där som kommer mot dig nu? Var den där uppe också? Vilken luring. Kan man gå in genom... Va? Ja, det kommer en hund där. Hej då. Hur... Här, man kommer... Wait, what's this guy?
det hos mig nu? Jag fixade scenen. A eller B? A verkar vara under oss på något sätt. Här, å! Man kan gå ner här. Uh-oh, vänta, det är två. Upp, flytta dig, det är två där nere. De lär ju se. Så. Nej! Sådär. Då hackar jag A nu. Ja. Nu är det bara en kvar. Ja, det tror jag. Kan man inte klättra upp här? Här. Finns ett stuprör här. Då hackar jag ben nu då. Oh shit, det kom med, fan! Det var en här uppe. Okej. Okay. Ja, det är lugnt. Jag blev lite stressad bara. Ja. Men hur kommer man dit då? Jag hittar en till data vi kan hacka. One hacked laptop ready to go. I'll have Charlie see if there's any intel on it we can use. Oj oj, shit, de kommer. Jag klättrar upp igen. Oj. Nej, de sprängde bilen åt oss. Jag
Men du får klättra ut genom fönstret. Inte det fönstret. Jo. Nej, andra fönstret. Andra fönstret. Ja. Skjuter honom nu. Ja, fan. Ja, fan, nej. Skjuter honom i huvudet. Ja, jag dör snart. Skynda dig då. Nej, där dog jag. Inte hela, va? Nej, bara lite grann. Nu har inte jag det igen. Hallå? Ja. Jag måste fortsätta plugga så att du vet. Okej. Vi gör den här supersnabbt då. Okej, jag tar scen nu då. Grim, there's a fog cabin. I'm gonna check it out. Roger that. Be thorough. I've secured a site. I'm sending you the intel now. It looks like that one's a bust. Keep moving. Okay. Det kommer en till där. Fuck. Har de sett mig i de jävlarna? Okej, okay. Spring, spring, spring upp.
Okej, jag hackar av nu då. Shipping something big, we'll see it in these records. Now head to the extraction point. Hey, det vänder där borta. Vad är det, ett fel håll? Ja, men jag åkte dit. Jaha, coolt. Jaha, nu då? Här. You. All right, let's move. Hold position. Oj. I've seen snipers with overlapping fields of fire. Ganska många. Got a line on them with UAV. I've got a better idea. I'm moving it into position for you now. You'll hand over control when it gets here. Confirmed. Ja, vi ska få kontrollen över. The UAV's in position. I'm passing over control to your opsat. Watch that, Grim. We're good to go. Hur gör man nu då? Har de min opsat? Jaha, ska vi gå dit? Ja, ja. Okay. Sam, I'll cover you with the drone. Confirmed. Control is yours. Head for extract, Sam. I've got your six. Briggs, I'm calling out your targets with the UAV. Fire at will. Briggs, I'm calling out your targets with the UAV. Fire at will. I'm clear, sir. Ja, men det här går ingen bra. Nej, en kvar bara.
Så. Okej. Är det fritt fram eller? Va? Är det fritt fram? Ja, det blev lite galet här. Look out, grenade! Här. Jag ser inga. Ja, men det är den där. Ja, men nu. Så. Där också är den. Är det någon mer någonstans? Ah, där. Oj, akta dig! Ja. Okej. Okay. Jag tog honom. Ja, bra. Jag tror att du ska täcka min väg. Ja, jag försöker göra det, men... jag ser inga fiender. Du får beskriva för mig vad de är, om du ser några. Kan du ta dig framåt, eller? Jo, vänta. Fan, jag med sig i skuggorna där. Fan också. Fan, vad det här är svårt. Åh, ska vi göra tvärtom? Vi gör tvärtom, då. Jävla, åh, jävla, fan. Ja, då får du gå fram. Ja, vad är det? På golvet där. Så att jag kan byta vapen mellan kulspruta och så här raketer också. Oj. Skjut gärna dem där här nedanför. Ja. Ja, det kommer han. Ja, det är okej.
Någon såg mig. Jag vet inte. Ja. Ja, här är strid. Vågar jag gå ut här nu? Nu går jag ut här. Shit, där kommer den springande. Så är det bakom mig. Det här var ingen bra. Kan du ta han som är mitt ute på gatan där skjuter? Ta han på gatan där. Skjut en raket på honom då. Ah, snyggt. Bra. Ja, det kommer en på gatan där. Ja, det kommer en på marken här nu, en med hjälm. Skjut gärna honom. Från... där. Ja, bra. Snyggt. Du tog... Nej, han lever igen. Där, nu, bra. Då går jag fram nu. Okej, då tar jag över en sån här då. Ja. Ja, var det en? Var det där? Nej. Ja, där. Okej, ja. Nej, jag trodde det var du. Jag såg fel.
Så. Nej, det är någon där inne. Jaha, nej. Ser du honom? Nej, de inne kan inte hjälpa dig. Nej, men han är inte inne. Han är ute på mig för fan. Han sprang förbi dig typ. Vart tog han vägen då? Är han kvar? Ja. Oj, vänta, vänta! Oj! Vänta, gå inte fram, gå inte fram! Det är två där! Ja, ah, snyggt. Bra. Ja, ah, sådär. Jag blir så stressad. Du, igår när vi spelade kom Abbe in här och bara, hur måste du skrika? Jag försöker sova. Ja, just det. Jag hörde det. Du var jättestressad. Ja. Ja. Ja, men det här var jätteroligt ju. Typ.